Tja alla, det här är Kims vlogg. Nu är jag igång igen. Jag tänkte prata om lite spöken och andar sådär. Själv tror jag på sånt, men ni kanske inte gör det. Men jag gör det i alla fall. Det är så här att det händer mycket saker hos mig faktiskt. Och ute när jag är ute. Jag kan berätta, jag och min polare Pontus, vi var ute. Och då hör vi när vi kommer i Mjölby så hör vi en tjej ropa Pontus! Och jag bara Pontus, det är någon tjej då som ropar på dig. Så vi kollade men det var ingen där. Vi gick så här runt så här och kollade lite. Men det var ingen tjej där. Det där var som sjukast var. Sen tog vi bussen hem. Och då sitter Pontus och stirrar på så här, vi satt längst bak och så var det säten framför mig. Satt han där och stirrade och jag sparkade på honom lite lätt så här. Och bara Pontus, men jag fick inget svar. Sen vaknade han till bara så där och säger, jag såg en flicka som satt framför dig. Och jag bara, ha, tänkte jag. Sen när vi kliver av bussen, så när vi kommer en bit, så sitter han och när vi går så här skojar vi lite med varandra. Och då hör jag någon som skriker Kim! Då är det en tjej från en gård. Och det var ingen där heller. Alltså, det är så jävla sjukt var det. Jag hörde precis som att det var en tjej som ropade. Så vi kollade och det var ingen där heller. Så när vi kom hem till mig tog vi det lugnt. Så har inte hänt någonting där. Men alltså, det har hänt förut hos mig att någon låt, när vi stänger alltid ner alla sidor, jag Pontus. Då har det kommit upp en låt där en kille spelar piano och han har ett ljus bredvid sig. Det var ju helt skumt var det. En gång flög det en bok på hans axel, eller arm, och han flög ut till såklart Pontus. Jag har hört folk som, alltså jag hör hur de stänger dörrar och drar i handtag och massor. Och jag blir ju självklart livrädd fan. Sen hör jag ibland hör jag röster som pratar här jag bor då. Och det är helt sjukt att vara här inne ibland alltså. Mest på kvällarna liksom, det är då det sätts igång den här skiten. Och man bara tänkte, det är bara någon annan, det är ingenting att bry sig om. Och så hör man igen, sen hör man röster. Alltså det är helt jävla sjukt det här. Alltså, andar, visst. Det är som jag en annan person har pratat. De kanske finns. Alltså själen finns kvar på jorden. Och det börjar jag undra om det finns faktiskt. Ibland, jag har en matta här nere som jag har stolen på. Den brukar flytta sig ibland också. Och så. Sen brukar det någon sitta bakom mig och jag bor där. Där känns det som att det är någon som sitter och kollar på kvällarna när jag gör musik och så. Och det känns helt skumt alltså. Man blir lite såhär bara. Och liksom. Alltså det händer massor med sjuka grejer hela jävla tiden. Alltså ni får gärna tycka att jag är galen eller något sånt. Men jag tror faktiskt på det här. Som jag berättar för er nu. Och ja, liksom en gång när jag bodde i en lägenhet, eller skulle precis flytta till en lägenhet, så var jag där på natten, så hör jag någon som sjunger. Och det hörs ju jävligt tydligt liksom. Och så ser jag bara någon som går förbi mig. Helt skumt. Så hörde jag någonting som ramlade på golvet och gick sönder. Sen var det någon som slog. Så jag hade ju diskbänk där då, i köket. Och det var ju som att det var någon som bam slog med näven i det här, i diskbänken. Det har hänt så mycket sjuka grejer. Det är samma när vi bodde i Navesta, jag, mamma och syran. Så varje kväll var det någon jävla hund som stod och tittade på mig liksom. Och jag tyckte det var helt sjukt, för jag visste våra hundar låg och sov hos morsan.
Så jag tyckte det var helt sjukt alltså. Så här plötsligt började det visa sig en man också. Nu börjar jag visa lite rädd. Men... Ja, men det visade sig en man som stod ju och kollade på mig vid sängen och sen stod han vid badrummet. En gång vaknade jag med en planka med en spik i garderoben. Morsan skulle ta fram kläder till mig på morgonen. Och då frågade mig, men Kim, vad har du gjort egentligen? Och jag bara, va? Jag ligger en planka här med spik i. Vad har du fan gjort? Jag bara, jag har inte gjort någonting. Jag har inte hämtat någon planka med spik och lagt i garderoben. Och då började jag misstänka, vad fan är det som händer liksom? Och sen liksom, alltså det var där allting började liksom. Och nu har allting blivit värre. Nu har jag någon tjej som skrek. Det hände någonting i min lägenhet på kvällarna ibland. Ibland alltså, inte hela tiden. Ibland kan det sättas igång någon jävla låt eller någon beat när man ska göra musik. Så kan det bara sättas på liksom sådär. En gång ramlade en bok. En annan gång stod det, jag har en balkon här eller utegård eller vad man ska säga. Och på där fönstret stod det, du kommer dö. Och man vart ju såhär, fuck, jag kommer dö. Och man vart livrädd. Och så har jag ett skåp där borta. Där man kan fixa med elen och sätta igång allt och stänga ner där man ska stänga ner och så. Elskåp alltså. Den öppnades och det började ryka från balkongen som att det var någon som rökte. Alltså, det var samma då när jag bodde i Villbergen. Så hörde vi saker i lägenheten. Vi satt i köket och rökte och så. Och sen började så hållde jag ciggen så här. Hållde ciggen så här typ. Och då ser jag någon som tar några bloss från min cigg. Och man bara,